Det var ett tag sedan jag gjorde en video, men det har varit mycket på jobbet och sådär. Men nu är jag här. Tänkte, jag har ju fått för några veckor sedan morsdagboxen. Och det är ju passande, igår var det ju morsdag, så det var ju passande att jag gjorde idag då. Fast den är lite, jag har ju fått den för några dagar sedan i alla fall. Strunt samma, här är glasemängen. Vanligt svart, om ni såg. Så här ser den. Väldigt fin. Och sådär ser det ut. Just behöver vi ha glasen här. När det är limited edition grej så brukar det ju stå där. Då ska vi se. Vi börjar med den här. Det är en... Få en jämnare hud med figsråd. Utslätande serum som med guldig förpackning gömmer sig lister, droppar, stimulerar hudens naturlig cellförnyelse. Den kostar 439 kronor, 30 ml. Och det här är 30 ml. Se vad det blir för färg. Det blir typ genomskin som det ser ut. Trycker. Vad det ser. Det blir inte så mycket. Det ligger här. Kan läsa lite hur man gör. Använd den som cirkulära rörelser för att applicera serumet. Rengjord hud. Använd som primer för makeup på morgonen och innan du lägger för detox-effekt. Sen är det den. Det var den här. Det är en framhäv dina ögon. Det roséglänsande krämskugga applicerar eyeliner som låter hela ögonlocken skimra. Innehåller av Livera och kompenserar direkt. Vårdande samtidigt din hud. Den kostar så mycket som 200 kronor. Det är antagligen originalt. Det var så roligt att kolla på Margot. De trodde ju att det här var läckligast först. Men det var ju fint i med. Så jag vet inte om ni ser. Kan jag säga. Åh, vad fint. Lite naturligt. Jag vet inte om ni ser. Där. Åh, det blir jätteglittrigt när man kletar runt det. Så. Använd pensel, applikator och stryk ögonen tills önskan uppnås. Applicera som eyeliner eller en ögonskugga. Och märket är nog Wonder Beauty tror jag. Nu är den här. Och den kostar 149 3 ml och det här är 100 ml. Så det finns större. Antioxu, någonting. Det är en salongsvalv. En hemma i badrummet som styling spray. Viktlöst stöd som innehåller. Som stöd som håller din frisyr på plats hela dagen. Gör så skakar den ordentligt spray. 20-25 cm från håret. Låt sprayen sätta sig. Eller spray direkt i fingren. Dra igenom håret. Det är inte så mycket, men det är inte riktigt i alla fall. Oj, nu ska vi se. Sen var det här. Vi älskar multi-effekt. Oj, det kanske är en tärn. Multi-effekt som hudvården ligger. Därför ligger den trippverkande klänsen extra varmt om hjärtan. Njut av rengöring toner, återfukta i ett. Pris kostar 260 och den här är 30 ml. Så det finns större. Purity. Tror du det märker till den här? Jag kan inte ens uttala dem här. Filosofi. Tror jag. Ja, ah, ska vi se nästa. Det kan ju lukta i och för sig.
Jag känner inget, men det kanske är en sån här plupp. Eller vad är det? Det var inte så... Jag vet inte. Hur ska vi... Sen är den här. Oktober, Stockholm. Komplett din vår makeup med kissvänliga läppar i din box hittar du antagligen skimra läppglans eller en matt läppstift i poppan och körsbärsnyan. Vem du läser hur man gjorde med den här rengöringen. Använd rengöringen imorgon och kväll och massera varsamt lite med en lätt fuktad ansiktsskölj. I alla fall, den här kostar 199 kronor. Och det tror jag det är original. Och det ska tydligen finnas... Vad gjorde jag av den nu då? Det finns två färger. Ska vi se här. Jag fick den. Se vad den heter. Den heter, nej, lipgloss står det bara. Det står inte vad den heter. Den var fin färg i alla fall. Visa. Sluta att tappa. Jag vet inte om ni ser det. Det ser bättre ut i verkligheten. Det är så här rosa glittrigt. Jättegott tror jag. Jag vet inte. Den gör så här. Applicera väl återfukt med läppar. Komplett gärna med läpppenna för bästa resultat. Jag ser en läppstift också. Kommer då. Hanni. Hej Hanni. Luta dig tillbaka till njuta för finalister. Bara en kvart. Hej, här nu vårda ansiktsmask, en infekterad motverkande ålderstecken, vårda sant som din hud. Gör så här för bred huden, återfukt serum och applicera därefter ett tunt lager ansiktsmasken. Undvik området kring ögon och hårfästet och ögonbrynen. Låt det verka 15 minuter. Pila försiktigt bort tills all produkt avlägnas. Använd en gång i veckan eller behov. Och den kostar 365, 50 ml. Och det här var det. Så ser den ut. Okay. Så. Och så blundar jag. Det hade varit roligt att se vilken färg vi... Jag tror det är genomskinligt. Ser ut så. Så det var nog allt. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, nej, 1. Var det 60? Nej, här var en rackare också. Tänkte, det var ju skit här doktor. Det vet vi. Ska vi se, vart står den där lilla nagellacket då? Åh, det står här någonstans. Missar det jag redan. Vad heter den då? Ta 20 står det. Malva tror jag man uttalar det. 318 är fin. Spritsberg. Den kostar 59 kronor och 5 ml. Den finns att köpa på Likon. Det är väldigt stor vart man kan köpa. Fixa vår fin manikyr. Sockersöt pastellnyans från omtyckta Malva. Den är lack i en nyans. Lillack. Ja, det är en massa konstiga färg. Det finns en. Två. En, två,
tre och fyra färger. Så man kan läsa här vad det finns för färger. Gör så här. Börja med att applicera underlacket på din rengjorda nagel. Låt det torka för en minut innan du målar nagellack. Avsluta med ett överlack och få manikyren att hålla ännu längre. Och här är de här färgerna som finns. Så de är, siffrorna till dem är 254, 258, 318, 365. Så är det olika namn. Sen fick man kolla nyheter på vår hemsida. Den här Oktober Stockholm-sidan. Så det var allt från morsdagboxen. Så kommer en till video. Vi hörs sen. Hejdå!